Hej alla, Dennis Westerberg här. I måndags och tisdags denna veckan så deltog jag i konferensen Den skandinaviska träpeträffen som gick av stapeln i år i Stockholm. Och jag insåg att paradigmskiftet som vi alla väntat på, paradigmskiftet inom psykologin redan har skett. Inte bara inom psykologin utan faktiskt även inom psykiatrin. Och det har skett trots att alla inte är medvetna om detta faktum. Det har redan inträffat. Psykologin är död. Länge leve psykologin. Mängder av människor på den här konferensen berättade om hur en ökad förståelse kring tre stycken enkla principer fullständigt förändrat deras liv. Från hopplöst till hoppfullt. Och jag har några exempel här som jag skrivit upp på några vittnesberättelser. Vi hade en ung kille som vittnade om hur några få insikter kring tankar fick honom att vakna upp till välmående. Efter flera år av ångest och av återkommande självmordsförsök och av tung medicinering. Vi hade en kvinna som bjöd på sin berättelse om hur hon blivit fri från svår och långvarig OCD, tvångssyndrom, endast genom att läsa en bok och lyssna på en podcast som handlade om att tankar bara är tankar och ingenting annat än tankar, ingenting. Alla tankar är bara tankar. Alla. Vi hade en tjej som berättade hur hennes liv begränsats till påhittade diagnoser, men att hon numera, efter att ha förstått vilken roll som tänkandet har för skapandet av upplevelsen, att hon numera kan leva i sinnesfrid och harmoni med sig själv. Vi hade en man som förklarade att hans liv totalt hade ändrat sig, endast genom att inse att alla känslor, alla psykologiska känslor som vi har i vår kropp skapas av principen tanke. Och att det inte är tvärtom, det vill säga att känslan skapar tanke. Nej, tanke skapar känsla oberoende om vi är medvetna om det eller inte. Och där hade han haft fel och fått om bakfoten i över 50 år. Och nu vaknade han till detta faktum och det förändrade hela hans liv. Vi hade en kvinna som delade med sig om hur insikten och medvetenheten kring tre stycken enkla naturlagar, faktum, pusselbitar kunde förändra hennes liv fast hon hade trott att det var kört för henne. Och sen på tisdagskvällen efter den här konferensen så fick jag ett helt underbart mail från en kvinna som jag aldrig träffat hört talas om förut. Jag tänkte läsa upp det. Ämnesraden löd: jag var död i 35 år, sen fick jag livet tillbaka. Hej Dennis! Jag är novis när det gäller de insikter som din podcast Jag dog och fick liv igen bjuder på. Jag hörde dig för första gången den 25 juni i år i en annan podd och som jag sporadiskt följer, Fannys och Ilas hållbar livsstil och hälsa. Jag var ute på min morgonpromenad. Svetten och ångesten rann längs ryggen. Kvällen innan hade jag mot min vilja druckit det där jävla vinet bara för att döva min ångest. Jag hörde din berättelse och allting förändrades. Det kändes hoppfullt. Jag har levt hela mitt liv i mitt eget tankefängelse. Det visste jag inte då den 25 juni, men nu vet jag. Jag har försökt allt sedan jag var 12 år att fixa allting som varit fel. Jag har träffat fler läkare, psykologer och kuratorer än de flesta. Jag har svultit mig till ett BMI på 12, blivit lovad att jag inte skulle överleva min 20-årsdag, druckit alkohol till förbannelse, vunnit tävlingar, klarat utbildningar på masternivå, haft bra jobb, fin familj, två fantastiska barn, men ändå har jag mått skit. För jag har inte, trots alla kurser, utbildningar, behandlingar och år av misär eller framgång, jag har inte förstått ett endaste dugg. Det förstår jag nu. Tack till dig.
Tack vare att du genom din podd gett mig insikt i att jag har levt hela mitt liv i en total missuppfattning. Kan jag nu som en bitter född 70 plus få förmånen att leva vidare? Jag har på dessa få dagar äntligen förstått att jag blivit lurad av allt och av alla. Av alla tankar om allt och alla och allas tankar om mig. Jag är inte fel. Jag är inte psykiskt instabil. Jag är inte något av det som de satt som etikett och diagnos på mig. Jag är bara mig själv, bara mig. Alla orostankar om gårdagen och om morgondagen och om allt annat finns ju inte. Inte egentligen, inte mer än som tankar. Jag har bara kärlek och glädje och tacksamhet just nu. Den enda stund som finns nu. Det är möjligt att dessa tillstånd inte kommer vara för evigt. Men det bekymrar mig inte. Det enda som finns är nu. Och jag behöver för första gången i livet inte bekymra mig kring annat. För inte så länge sedan försökte jag bota mitt alkoholmissbruk med något som kallas CRA-behandling. Jag påbörjade denna behandling för cirka 6 veckor sedan. Men jag behöver den inte. När jag kom till min CRA-behandlare igår berättade jag lite kort om mina nyvunna insikter samt rekommenderade din podcast och dina böcker. Hon sa att hon inte riktigt kände igen mig när jag kom in. Jag var liksom mer självsäker och bestämd på något sätt. Jag har fortfarande kroppsångest, prestationsångest samt ångest för ångesten. Varje gång som jag lyssnar på alla de sjuka tankar som kommer. Men när jag släpper dem känner jag lycka och välmående och har nära till min humor, glädje och sinnesro. Något som jag aldrig trodde jag någonsin skulle återfå. Jag vill bara åter säga tack. Fortsätt alltid med det du gör. Jag ska rekommendera dina böcker till alla som behöver dem. Kommer att lyssna ikapp din andra podcast, Thomas och Dennis podcast. Och fortsätta följa er och hoppas jag kan hjälpa er att sprida budskapet och få till ett paradigmskifte. Det är fan på tiden. Du hjälpte mig att inte hoppa framför tåget. Jag kan istället gå här där jag nu är och må bra och ge mina barn all den kärlek de förtjänar. Tack, Tina. Jag tackar dig, Tina, för du bjuder på din berättelse. En berättelse som bör spridas för världen. Den inger hopp. Dags för ett paradigmskifte som faktiskt redan är här. Psykologin är död. Länge lever psykologin. Ut med det gamla och in med det nya. Det är redan här. Hoppfullt. Ha det gott. Hej.